Det är storm i Esse. Och igår kväll var det ännu värre än vad det är nu. Och jag och min syster satt i hennes rum. Och vi hade suttit och funderat lite och pratat och sett på en tv-serie vid Lilis fönster. Och så bestämde jag att nu ska vi börja gå och borsta tänderna och få sova. Så vi hann gå till WC när vi hör hur mamma ropar nerifrån att nej, kom och titta! Och så hör vi någonting som låter som åskan, och när vi kommer ner springande så ligger det här trädet just här. Och om vi inte ska flytta oss från Lilis rum så ska det ha kommit rakt på oss, för det kom och landade, se om jag får med det, där uppe på taket någonstans landade det här trädet, och det är just där Lilo och jag satt. Och skulle kanske ha kommit lite annanstans, det liksom ha gått rakt på Lilis fönster, men det gjorde ju inte, tack och lov. Så ingenting gick sönder och allting är okej. Men när det blir sån här väder och när träd börjar falla på grund av vinden, så inser man hur liten och hjälplös man är. Och att det är ganska lite man kan göra egentligen när vädrets makter sätter igång. För det är nog... ja, man är nog ganska hjälplös. Men det är det som är så skönt, och det är det som på något sätt blev så klart för mig igår, att vi har änglavakt. Och Gud vakar över oss och beskyddar oss när det blir sån här, jag vet inte om man kan kalla det här en prövning, men det blir annorlunda, så är Gud alltid med och tar hand om oss på bästa sätt. Åh, tack och lov för det.